Välkommen. Dagens andakt är med oss som kyrka. Det är som om hjärtat blir tyngre inom mig.
att ni har lyssnat på oss idag. Nu ska vi sjunga den sista sången som heter Call upon his name. Och det betyder ropa på hans namn. Och det betyder också, texten handlar om att när du helst behöver så kan du ropa på Jesus. Han finns där hos dig. Om det är mörkt omkring dig så vill han vara ditt ljus. Mitt i den tiden som vi lever i så är han där så nära. Du behöver bara ropa på honom och han kommer att möta dig. You should know God has
going through.